I skuggan av en stark kvinna satsar han på att ge ut en kokbok. Hans parti har gått från att vara miljömuppar till maktspelare på vänsterkanten. Men hur rött är egentligen Miljöpartiet? I Korsel idag, språkröret Peter Eriksson. Jag tycker att friårstanken är genial. Det är jobbigt för Carlgren. Han har ju i stort sett lagt ner klimatpolitiken. Jag tycker det är fantastiskt att vi har en superstjärna i Miljöpartiet. Då måste vi ha en stark småföretagarpolitik, och det tycker inte jag att Socialdemokraterna och Vänstern har haft. Korseld med Katrin Kielos och Sanna Reimann. Jag ska börja med att ställa några snabba frågor som vi gärna vill ha korta svar på. Är du liberal? Ja, jag skulle säga att i många frågor är jag liberal. Men det gröna betraktelsesättet har också ett annat perspektiv. Så att jag kan inte säga att det räcker för att beskriva mig. Så känner inte jag i alla fall. Fredrik Måd, Jan eller Göran? Får välja en av dem. En av dem? Mm. Ja, men då säger jag Göran. Mm. Vad är det bästa med Maud Olofsson? Ja, det bästa med Maud Olofsson, jag kan säga som hon gjorde i förra programmet, är att hon skrämmer bort en del väljare. Det var hämnden här. Maud Olofsson sa det om Mona Sahlin. Ja, det precis. Allt går igen. Ja, men då har vi ett svar där. Förbifart eller kärnkraft? Nej, alltså det köper jag inte någon av dem. Jag tycker det är ett sånt bedrövligt projekt. Om du måste välja. Nej, men det går inte att välja mellan de två. Kan en tillväxtkritiker bli näringsminister? Ja, definitivt. Så. Därför att, ja, att det handlar, jag tycker inte det handlar om att vara för eller mot, utan det handlar om innehållet. Vad är det vi vill att framtiden ska innehålla? Vad är det för utveckling vi ska se? Vad är det för inriktning av samhället vi ska bygga i framtiden? Till exempel att ha starkare företagarpolitik, småföretagarpolitik, att ha en inriktning mot en mer hållbar utveckling istället för att satsa på saker som vi vet kommer att underminera förutsättningarna. Men nog skulle det vara ett problem med en näringsminister som var emot tillväxt. Ja, men jag säger ju att jag tycker det är fel att prata för eller emot. Jag tycker att det är inriktningen, alltså innehållet i ekonomin man måste prata om. Vad är det sämsta med svensk fackföreningsrörelse? Ja, det finns lite grann en konservativ ådra, tycker jag. Att man gärna ser tillbaka om hur det var under 60-, 70- och 80-talen kanske. Och att det var bra då när man byggde upp Sverige, känner man. Och inte deltar lika mycket alltid i ett förändringsarbete och ser att det behöver förändras och moderniseras Sverige. Vem tar över, tror du, som spåkrar? Ja, det tror inte jag är riktigt bra om jag säger. Tänkte du kunna ge några ords kanske? Du och Maria Wetterstrand slutar. Vi slutar nästa partikongress egentligen. Men vi har tänkt att vi ska vinna valet och ha en hejdundrande fest och sen bilda en rödgrön regering först. Ja. Och sen ska ni gå. Ja, inte direkt, men vi ska ju forma det nya programmet. Så att vi har ju en väldigt viktig uppgift i det nya om vi vinner valet i höst. Och förhandla färdigt en regeringsförklaring och driva tillsammans första året som språkrör också där. Och sen byter vi. Och jag tycker vi har väldigt bra kandidater, så jag är inte alls orolig för det. Mm. I förra veckan var det ju lite debatt kring den utrikespolitiska överenskommelse som ni och rödgröna har träffat. Och den framstår ju lite som ritad av Vänsterpartiet. Och Socialdemokraternas Urban Ahlin, han talade om den i min tidning Svenska Dagbladet och försökte tona ner den, kallade er politik för utopisk. Tycker du det är rimligt att ni för fram en utrikespolitik vars kanske artigaste benämning är utopisk, men som kanske också skulle kunna kallas orealistisk och internationellt pinsam? Är det en bra grej? Ja, men att vi lyfter fram nedrustningsfrågor och att vi lyfter fram att avveckla kärnvapen internationellt och globalt. Det kan man ju tycka är utopiskt. Men det är ingen ovanlig ståndpunkt. Nej, men det är naturligtvis någonting Sverige driver. Jag upplever inte att Sverige driver de frågorna idag. Jag tycker att det har tonats ner väldigt kraftigt de senaste åren. Och att vi vill lyfta fram det igen, tycker jag. Särskilt när man på den borgerliga sidan flörtar med att gå med i NATO och så vidare. Ja. Så är det väldigt svårt att driva ner det. Och då måste man behöver man verkligen ett motdrag med att ha en politik som snarare säger att USA ska ut ur världen. Ja. Det är jättekonstigt. Sådana oroshärdar som nu vi ser i Nordkorea.
vi vill nog ha USA med i världen. Ja, jag vill absolut ha med USA i världen. Jag tycker inte det vore bra om de skulle isolera sig på sitt hörn och strunta i resten av världen. Det tror jag inte på. Men det finns ju väldigt många andra sätt att vara med i världen på än att ha kärnvapenbaser runt om. Är det här lite en skrivningar som man har gjort för att blidka Vänsterpartiet? De är ju till exempel med USA har ju en ledande roll i NATO. Och vi har ju inte sagt att vi tycker att NATO ska läggas ner eller avveckla sina baser. Handlar det om att blidka Vänsterpartiet, att ni har så otroligt skarpa skrivningar så att det framstår som en politik som Urban Ahlin sen i princip säger att ni inte kommer föra? Ja, Urban Ahlin säger ju att det här var att det blev en felskrivning där. Men jag tycker att det är en fråga som vi måste kunna stå upp och för när det gäller kärnvapenbaserna. Att vi vill att kärnvapenbaser över hela världen, oavsett om det är USA eller Ryssland eller något annat land, Frankrike eller andra, som har kärnvapenbaser i andra länder. Men är det rätt eller fel skrivet? Formuleringarna är korrekta enligt dig i programmet som gör. Nej, alltså Urban och även våra ledamöter säger att det är en felskrivning i det. Det ska stå tydligare att det är kärnvapenbaser det handlar om. Okay. Men och det tycker jag definitivt går att försvara. Alltså, det tycker jag är en viktig central del i en rödgrön regeringsarbete att jobba internationellt för att stärka FN och för att få igång en snabbare avveckling av kärnvapnen. Ja, vi får väl se. Jag är lite Sanna skeptisk alltid, i alla fall. Det är inte amerikanska kärnvapen som skyddar henne. Men en annan som brukar kritisera just Miljöpartiet för bristande verklighetsförankring och för att vara för utopiska är miljöminister Andreas Carlgren från Centerpartiet. Och vår reporter har träffat honom för att höra lite vad han tycker och tänker. Hur grön tycker du att Miljöpartiet är då? Det är inte grönheten som saknas, utan det är ju de konkreta förslagen som verkligen kan göra Sverige grönare. Det duger ju inte att Miljöpartiet är grönt, det är Sverige som ska bli grönare. Och då behövs det ett parti som kan göra förändringarna i verkligheten, och det är det Centerpartiet har bevisat. Om du vill ge ett kort råd till Peter Eriksson, vad skulle det vara i så fall? Visa hur du ska nå dina löften. Det håller ännu på vårkanten innan en valrörelse att säga stora löften, ha höga procentsatser. Men i en valrörelse så blir du testad och du måste kunna visa hur du ska klara dina klimatlöften. Hittills med 11 miljarder i miljöskattehöjningar så klarar du bara en tiondel av ditt klimatlöfte. Du kommer avkrävas mer besked, annars är du som en finansminister som lovar stort och håller tunt. Carlgren säger alltså att du bara klarar en tiondel av dina klimatlöften med dessa skattehöjningar. Vad säger du? Ja, jag förstår det. Det är jobbigt för Carlgren. Han har ju i stort sett lagt ner klimatpolitiken. De har inte gjort nästan någonting, tycker jag, under den här mandatperioden. Och det är ett läge när det för första gången finns en opinion i Sverige som verkligen vill att det ska hända någonting. Ja, det är ett oerhört misslyckande för Centern. Vi har konkreta förslag. Vi vill satsa över 100 miljarder till på järnvägar, moderna järnvägar, höghastighetsbanor och att öka kapaciteten i järnvägssystemet de närmaste åren. Och det är någonting som är helt avgörande i grunden för att vi ska kunna få en förändring av transportsystemet och få bort oljeanvändningen. Han vill istället bygga en förbifart för 28 miljarder kronor som kommer innebära att vi får fler bilar, vi får ökade fossila utsläpp och det här går ju totalt inte ihop om man faktiskt menar allvar med att världen måste göra en förändring. Redan det du säger nu är att du säger att du vill göra satsningar för 100 miljarder sen så gillar du inte hans som kostar 28. Okej, men han säger att det som du vill göra klarar du bara av en tiondel med dina skattehöjningar. Ja, men det stämmer inte. Så det stämmer inte. Nej. Okej, så allting är ett intäkt. Alla löften och alla procentsatser du har. Nej, men vi har inte färdigt. Alltså, vad vi har presenterat nu är ju liksom den första budgeten som vi förbereder och har lagt fram förslag. Ja, det är sen skattehöjningarna kommer på riktigt. Nej, det gör de inte. Utan det finns många andra saker man kan göra. Men vad Centern hittills har presenterat, det är ju ingenting. Vi presenterar att vi kommer att höja koldioxidskatten, vi kommer att satsa på en kilometerskatt, vi kommer att använda pengarna för att bygga om Sverige, satsa på att energieffektivisera bostäderna och satsa på mer kapacitet i järnvägarna. Vi kommer att satsa mer på vindkraft, på förnybar energi och vi kommer att avveckla det fossilberoende som vi har idag. Och där har ju Centern inget svar. De har ju lagt sig platt för Moderaterna i det här. Jag tycker det är förnedrande.
Ett område där ni har varit lite på kollisionskurs också nyligen med Centerpartiet är ju bensinskatten, där ni då vill höja med 49 öre. Mm. Det blir ju dyrt, eller i alla fall dyrare, att röra på sig i ett rödgrönt Sverige, inte minst för folk på landsbygden. Vad säger du till dem? Ja, till Centern, de hade ju förslaget på att höja över en krona, men så backar de nu. Men till de som har dyrt att köra säger jag att för de som bor på landsbygden och glesbygden, det är de som behöver den här omställningen som vi jobbar på allra mest. Därför att de kommer att vara helt beroende av bilarna under lång tid framöver. Lyckas vi inte få fram de alternativa bränslena och se till att det finns en infrastruktur för det, få fram miljöbilar som kan köra på annat, då kommer de att sitta fast i sina röda stugor ute i skogen, som en sån som jag har, om några år när oljepriserna kommer skjuta höjden. Jag är säker på att vi kommer, om det är 5 eller om det är 10 år, så kommer vi få oljepriser som är dramatiskt mycket högre, och då har man ingen chans. Som man inte har några alternativ. Längre fram. Nu pratar vi om en höjning som det handlar om. Det är det handlar om. Att vi höjer koldioxidskatten nu, det innebär att vi får ett tryck på mer energieffektiva bilar, att vi får en ökad satsning på förnybara bränslen, och det gör vi också genom positiva incitament. Alltså att vi investerar i mer av biogas, vi ställer krav på att mackarna i hela Sverige ska ha alternativ. Det här är ju, jag förstår att du ser framtidsrisker, jag förstår det, men det är fortfarande så att vi har en samtid och en nutid. Ja. Och men det kostar som inte lite kommer kunna dem. Köra det då? Kostar lite mer för dem. Men de som har behovet att köra varje dag till jobbet. Till exempel. Ja, de får också ett resavdrag som motsvarar den här kostnaden. Så de förlorar inte på det här. Ni ska höja det här resavdraget, vet jag. Ja. Resavdrag får man ju på belopp över 9000. Så som gränserna ser ut. Mm. Beloppet som överstiger 9000 får du resavdrag för. Ja. Den gränsen, vad tänker ni göra med den? Lovar du inte att höja den? Jag har inget förslag på att höja den. Det har vi inte i vår budget. Jag tror inte det kommer något sånt heller. Nej. Har ni pratat om det? Nej. Jag har inte varit med i något sånt. Okay. Liksom. Sen finns ju en faktor med pensionärerna också. De är ju inte hjälpta av den här typen av kompensation. Utan de kommer ju bli lite mer fast förmodligen. För de har ju ganska knappt ekonomiskt som det är. Mm. Ja, och det stämmer ju. Och det beror ju på helt andra saker. Att vi har ett pensionssystem som i det här läget när svensk ekonomi har gått dåligt så sjunker pensionerna. Och det skapar ju andra problem. Men vi har ju också då förslag på att sänka skatten för pensionärerna. Så att det kompenserar ju. En kritik mot Miljöpartiet som brukar komma från socialdemokratiskt håll och även från Moderaterna är ju det här med synen på arbete. Och friåret var ju ett av era kanske mer utopiska förslag som ni fick igenom under den förra regeringen. Vi ska höra lite vad den S-märkta debattören Ursula Berge tycker om friår och nu ert senaste förslag om entreprenörskapsår. Mm. Miljöpartiet hade ju kongress nyligen och det här med friår kom ju upp igen som ett förslag. Vad tycker du om det? Mm. Ett entreprenörsår? Ja, hade det varit ett entreprenörsår, men ett friår är ju egentligen i grunden att du får göra precis vad du vill. Du kan ligga på soffan och titta på tv ett år. Och jag tycker att det är ett ganska eller väldigt dumt förslag, för att det bygger i grunden på inte på en idé om kunskapsutveckling, kompetensutveckling. Har de till exempel sagt att du får lov att läsa saker och ting. Om du och din arbetsgivare kommer överens om att du ska kompetensutveckla, då får du läsa på högskolan ett år. Men att du måste göra någonting när du lever på offentliga medel som bygger på att du utvecklar dig och ditt arbete. I den form det har nu så tycker jag det är riktigt hål i huvudet alltså. Hur ska man kunna jämka ihop det då med de andra partierna inom samarbetet? Ja, det handlar inte om jämka ihop, utan man måste lägga ner det. Man kan inte ha det kravet i en allians. Och jag tyckte det var väldigt underligt att Socialdemokraterna accepterade under den förra regeringen de satt i, att de accepterade friåret. För att det är så i strid med all rimlig logik. Riktigt hål i huvudet, säger Ursula Berge, och du skrattar. Ja, det var raka puckar. Du skrattar, ja. Är det? Nej, men friår har ju funnits i flera andra länder också. I ett sånt läge som vi har idag, när vi har en jättestor arbetslöshet, vi har aldrig haft så många långtidsarbetslösa i Sverige sedan man börjar med statistiken som vi har idag. När väldigt många ungdomar också står utanför, då är det ju en central grej att försöka få en rotation så att många av de här långtidsarbetslösa och de som riskerar att fastna i det kommer in på arbetsmarknaden. Så när den här idén
om frihet. Och det kan man ju se, om man vill, så kan man ju se det bara som en arbetsmarknadsåtgärd och tycka att det är en smart åtgärd för att människor då kan göra, till exempel satsa på utbildning eller starta ett företag eller hänga i hängmattan om de har lust med det. För det bidrar ändå till någonting bra för ekonomin. Därför att om de här långtidsarbetslösa fastnar där, så kommer det att vara otroligt dyrt. Alltså det är många av dem som aldrig kommer tillbaka igen till arbetsmarknaden. Det skapar ju till att andra kommer in på den platsen istället. Men kritiken av vår utvärdering har ju varit att det inte riktigt har blivit så. Nej, det har den inte. Alltså, det har blivit så. De utvärderingar som har gjort, det är definitivt, det är ju väldigt positiva i den meningen. Däremot så är det väldigt provocerande för en del att just den här möjligheten finns att man kan hänga i hängmattan och, eller göra vad man vill. Det är liksom, och där har du en liberal ådra i det här, måste man väl kunna säga. Det är inte bara liberal, jag kan säga att den är lutheransk. Ja. En tro på människor från vår sida om att man kommer att göra positiva, viktiga saker, många av dem. Och en hel del kanske klarar, efter att man har tagit lite lugnare, och klarar att jobba ända fram till pensionen också. Så jag tycker det finns många starka argument för det. Men det finns de som inte fixar det här, politiskt eller i debatten, det är ju helt klart. Och därför har vi också fört fram den här tanken om att styra det lite mer. Ja, fixar det. Att folk ska ligga i hängmattan för offentliga medel. De som har Luther som sin främsta företrädare och ideolog, de fixar inte att klara den här diskussionen eller tanken på. Nej, det är inte det. Folk får jättegärna ligga hur mycket de vill i hängmattan för min del, men jag vet bara inte om jag vill betala för det. Men om man ser det som en arbetsmarknadspolitisk åtgärd, så är det ett riktigt jobb som de långtidsarbetslösa kan komma till, och utvärderingen visar att väldigt många av dem blir kvar också och får och fastnar och liksom kommer in på arbetsmarknaden på riktigt på det sättet. Så det har varit effektivt. Men jag är beredd att vi kan diskutera om vi ska styra det lite mer mot att man startar ett företag eller går en utbildning eller sånt där. Man ställer någon form av krav på den. Ja, det kan man göra. Men i grunden vill jag säga att jag är väldigt positiv till... Lite mindre fritt friår, helt enkelt. Ja, det är det vi förhandlar om egentligen nu. Då, va? Men jag tycker att friårstanken är genial. Men det löser inte alla problem. Man ska inte tro att den stora arbetslösheten som vi har idag kan lösas med friåret. Vi måste satsa på nya jobb om vi ska lösa den frågan. Ja, precis. Även om de där infrastruktursatsningarna, känns mer tryggt. Att ni ändå har tonat ner lite grann av hängmattefaktorn i friåret kan väl bara ses som ett tecken på en sak som är ett tecken på att ni har närmat er Socialdemokraterna en del på senare tid. Och Ursula Berger har en del att säga om just det närmandet också. Mm. Hur rött är Miljöpartiet idag då? Jag tycker det är betydligt rödare än vad det varit förut. Alltså det, om de tidigare var det som kallas gurka, att de var gröna hela vägen igenom, så är de mer av vattenmeloner eller vad man har för metafor. Det vill säga att det finns en röd kärna i tydligare, tycker jag, att man ser i form av generell välfärdssystem, i form av en del idéer om att man ska kunna ha högre skatt. Ja, det där hur röda miljöpartierna är i Europa, det skiljer sig lite från land till land. Ja, det är. Där liksom i Storbritannien nu, som fick sin första gröna parlamentsledamot, där är de gröna väldigt tydligt till vänster. Och det ser annorlunda ut exempelvis i Finland. Och är ni på väg åt vänster? Jag tycker nog att det är fel att säga det. Därför att en annan sak som har hänt i svenska miljöpartiet de senaste åren är att vi har utvecklat mycket mer av entreprenörskapet som central och småföretagarpolitiken. Och det har präglat rätt så mycket vår utveckling de senaste åren. Så att jag håller inte med om att det är en entydig sån bild. Utan jag tycker dels så har vi utvecklat det gröna så att det blir mer konkret och tydliga konkreta förslag att förändra. Dels har vi satsat på entreprenörskap. Men är inte tillräckligt konkreta för? Nej, jag tycker ibland så har vi varit liksom mera pekat på visionen och riktningen. Men inte alltid haft de konkreta förslagen om hur man politiskt ska genomföra. Men det har vi blivit mycket effektivare. Så du håller egentligen med om Andreas Carlgrens kritik, men att den inte stämmer längre? Att det var så förr mera. Men ni har inte, nu har ni ändå varit väldigt tydliga i oppositionspolitik mot den här regeringen. Ja. Ni har knutit er i ett samarbete med Socialdemokraterna och även Vänsterpartiet. Ja.
det har inte påverkat er alls? Jo, det har det visst gjort. Det gör det. Det tror jag går inte att komma ifrån. Men vi har i grunden alltid haft en solidaritetstanke för Miljöpartiets politik. Om du tittar i våra program sedan vi startade så har jag den här en lite bredare solidaritetstanke som har varit väldigt mycket i grunden. På vilket sätt har ni blivit rörande? Det har inte varit en konstig, tycker jag, utveckling för oss att vi har ett samarbete som är rödgrönt idag. Det som däremot är lite konstigt är att vi just nu, när vi ser den här utvecklingen, när ni går in och mer formaliserar ett samarbete på vänsterkanten, så har vi en diskussion om er som liberala. Ja. Det tycker jag är mycket märkligt egentligen. Ja, men det är det som jag tror hänger ihop med att vi faktiskt har stärkt den här entreprenörssidan i Miljöpartiet ganska mycket de senaste åren. Och att det då blir lite mer tydligt att det finns en sån ådra. Jag skulle på något sätt säga att ni har ju haft den blicken förut. Det är ju snarare så att Socialdemokraterna inte har haft den. Mm. Och nu finns det ett tvång även på vänsterkanten att man måste se till de frågorna. Mm. Det var ju väldigt tydligt socialdemokratiska jobbrådslaget och så vidare. Vad fanns i de här frågorna med? Jo, men det var efter valet. Jag vet att redan förra valet och sen så blev det här liksom entreprenörskap och företagande och sånt fördes upp agendan mycket tydligare än det har gjort. Fortfarande väldigt mycket mindre än många andra frågor. Men trots allt, det blev en fråga. Och det har det ju inte alltid varit. Men vi har det liberala på flera andra håll. Det har till exempel varit i diskussionen om internet och integritetsfrågorna. Absolut. Där jag har i de senaste åren suttit i den här grundlagsutredningen och drivit ganska hårt faktiskt för att vi ska stärka fri- och rättigheterna och grundlagen som skydd också gentemot oss politiker i många fall. Och det har ju då blivit ibland i konflikt med Socialdemokraterna och vänster. Ja, det är avseendet att håller ni en borgerlig linje. Har ni gått åt vänster eller har ni gått åt höger sen samarbetet? Nej, men jag tycker vi har idag en bättre relation och diskussion i förhållande till fackföreningsrörelsen. Och i den meningen så har vi gått åt vänster. Relation till fackföreningsrörelsen? Ja, vi träffar ju fackföreningsrörelsen. Vi har större förståelse. Nej, vi har större förståelse och arbetar för deras krav och inser att det är viktigt om att ha en bra A-kassa till exempel i den här gemensamma budgeten. Ni har förstått delar av fackets perspektiv? Ja, jag tror att vi förstår det bättre idag. Men vi har när det gäller entreprenörskap så har vi snarare tagit ett steg för att vi tror att det är där mycket av jobben kommer komma i framtiden och då måste vi ha en stark småföretagarpolitik och det tycker inte jag att Socialdemokraterna och Vänstern har haft. Förstår ni också när det gäller turordningsreglerna i LAS? Där finns det ju en konflikt. Där finns det fortfarande en konflikt. Då. Men vi vill å andra sidan inte som Centern och andra rasera LAS. Jag tycker att det LAS fungerar i övrigt och man gör kompromisser och tar ett stort ansvar från fackföreningsrörelsen på det sättet. Men de här allra minsta företagen behöver ha det utrymmet att kunna agera för att man har så små marginaler. I de lite större företagen så fungerar det där utmärkt. Men i de små företag så kan det vara så att man måste ha en regel som det här. Mm. Vi ska lyssna lite mer på vad miljöminister Andreas Carlgren tycker och tänker den här gången om dig som politiker och språkrör. Jag tycker egentligen att han är en kille som har ett starkt miljöengagemang och det gillar jag. Sen blir jag ju, ska jag säga, lite skräckblandat imponerad av hans förmåga att sitta och åka från ner till Stockholm varje vecka och predika miljövänlig livsstil och så länge klara sig med att sedan åka hem på helgen och köra runt med sin SUV. Nu tror jag att han har gjort sig av med den, men jag menar, jag skulle inte kunna hålla på så där en vecka. Jag blir ju mycket hårdare granskad. Det skulle aldrig funka. Så där är jag lite, ja, som jag säger, skräckblandat imponerad. Du har ju kritiserat i en debattartikel Peter Eriksson för att bryta samförstånd och byta idéer varje vecka och så vidare, att han liksom hoppar runt. Kommentera det. Jag tycker det är lite svårt att placera honom ibland. Men jag gillar hans miljöengagemang, men jag ser ändå att ibland blir han rätt diffus. Och sen plötsligt så kommer han in och bara slår näven i bordet och låter jättearg. Och jag förstår aldrig riktigt varför han är så arg. Men i grunden naturligtvis miljöengagemang som jag gillar. Ja, Andreas Carlgren, mycket avundsjuk på din bil här. Ja. Kör du SUV fortfarande från din röda stuga? Jag måste tyvärr meddela att jag inte har någon bil alls. Du har ingen bil alls? Nej.
De senaste 10 åren före det hade jag en Citroën som drar en halv liter i milen. Och det är väl, alltså det är väldigt bra att han tog upp det där, för det är något som hänger efter mig. Det, att jag har en SUV och åker varje vecka upp till Norrbotten med flyg. Men jag hinner inte vara så mycket i Norrbotten, särskilt inte på vintrarna. Var kommer det här ryktet från då? För det, är väldigt det var så att min förra fru hade en SUV som sin förra bil, tror jag. Okej. Okay. Ja, men det är den som Andreas Carlgren är avundsjuk på. Ja, eller en SUV, en glesbygdsjeep kan man väl säga. Man måste kunna säga det, att bor man ute i skogen och har dåliga vägar, så är det väl helt okej att ha en bil som funkar där istället för en liten bil som fastnar i leran. Det ska bara vara dyrt att köra den. Eller som inte klarar 3 decimeter snö om man kommer hem och varit borta en dag eller två. Det är skillnad om man har en stor stadsjeep inne i stan och absolut inte behöver. Jag tycker man måste kunna göra de distinktionerna, även om jag vet att det är väldigt många som inte fixar att göra distinktioner överhuvudtaget. Men bilden av dig, förutom att du kör SUV, är ju lite grann att du så här, står i skuggan av Maria Wetterstrand, som har fått väldigt uppmärksamhet de senaste åren och lyfts fram både i liberala tidningar och på annat håll. Hur känns det? Jag tycker det är fantastiskt att vi har en superstjärna i Miljöpartiet. Jag tycker inte det är något problem, men jag känner mig lika delaktig som hon är att det går bra för Miljöpartiet. Jag vet att jag har haft stor betydelse i det, i utvecklingen och förändringen av Miljöpartiet. Så jag känner mig stolt och glad när Maria syns och att det går bra för oss. Så det är, de som spekulerar i att det är ett jättestort problem för mig, de har fel. Hur ska man se det? Är hon en hungrigare politiker än du? Och du är mer en som verkar på något sätt tystare, eller hur förklarar du det här? Eller det är en del som har sagt att jag gör vardagsjobbet, men jag har jobbat kanske med bredare politiskt än vad hon har. Jag har en längre erfarenhet och har andra politikområden som jag tycker är liksom väldigt centrala också. Och de har inte varit alltid lika i ropet. Alltså nu när klimatfrågan varit så het, så är det naturligt också att Maria är den som, för att hon har den bästa kompetensen av oss, tycker jag, i de här frågorna. Hon är biolog från grunden och jag är egentligen ekonom snarare och är intresserad av demokratifrågor och de sakerna. Och egentligen min ingång i politiken. Men det här som Carlgren nämner också, att du springer in och slår näven i bordet, är det någonting som du ägnar dig åt? Ja, det tycker jag gör för lite faktiskt. För lite, men jag gillar att göra det. Det gör jag, för att det finns mycket skäl att faktiskt säga ifrån i politiken. Och det kan jag tycka själv, att jag ibland är lite för laid back kanske. Ja. Och det kanske är därför Carlgren blir eller förvånad så, när du väl blir arg. Ja, precis. Det kan ju vara så. Mm. Det här samarbetet som ni har satt er i, när ni först meddelade att ni skulle, det var ju en lite rörig höst där, men när ni först meddelades att ni skulle samarbeta med enbart Socialdemokraterna, då sa ni att det här skulle vara fram till 2020, alltså väldigt 10 år från valet. Mm. Väldigt lång tid. Gäller det fortfarande? Nej, det kan man inte säga. Det var liksom en sak som vi pratade med den socialdemokratiska ledningen om. Och sen när det bara några dagar senare var så att inte det där gällde längre och sen kom Vänsterpartiet in, så har vi överhuvudtaget inte diskuterat i de termerna. Nu gäller det att vi går tillsammans i den här valrörelsen för att bilda en rödgrön regering under nästa mandatperiod. Och det är det som är förutsättningen, så får man se. En av knäckfrågorna i samarbetet har ju varit Förbifart Stockholm, som nämndes tidigare. Och där lyckades ni inte nå en överenskommelse, utan har överlåtit åt väljarna att lösa er oenighet. I en det är ju en slags överenskommelse det också. Ja, okej. Fine. Ni vill ha en folkomröstning. Men det är ju ändå så att vi har haft rätt många mätningar på Förbifarten som har konstaterat att stockholmarna är för att bygga den här vägen. I 2 mätningar har det dessutom visat sig att en majoritet av Miljöpartiets väljare är för att bygga den här vägen. Vad är det som får dig att tro att ni kommer få ett annat svar i en folkomröstning? Därför att de här mätningarna som du refererar till, de har varit ganska styrda. Och
frågar man folk å andra sidan, vill de ha kollektivtrafik och att vi ska satsa mer på det, ja, då får du ett ja på det också. Alltså, så att, nu, liksom, folk vill, många vill ha både och. Ja. Men det finns faktiskt begränsade, ja, det finns begränsade resurser, menar jag. Vi kan inte satsa hela Sveriges statsbudget på Stockholms infrastruktur, utan är det, satsar vi så här mycket, 28 miljarder som det nu diskuterar, det kanske är ännu mer i själva verket, för att vi menar att de inte räknat in alla kostnader heller i det här förbifartsprojektet. Men satsar vi så mycket ytterligare på Stockholms infrastruktur, då måste man välja. Ska vi göra det på kollektivtrafiken eller ska vi göra det här på det gamla motorvägssystemet i en tunnel, sexfilig motorväg i en tunnel 2 mil genom Stockholm? Alltså när du, jag tror när att det är väldigt många som när de ser de alternativen kommer att välja kollektivtrafik. Ja, om det nu är det valet verkligen står emellan. Det är ju det, det sättet ni vill presentera det på. Jag vill bara poängtera att när du säger att Miljöpartiet när du säger att, definitivt Miljöpartiet säger får jag. När du säger att de här mätningarna har varit styrda, så kan jag berätta exakt. Nu citerar jag en miljöpartistisk debattartikel från tidigare där ni kritiserar en av de mätningar som har visat att även Miljöpartiets väljare i stor utsträckning är för förbifarten. Då skriver ni så här: de som svarat i undersökningen har inte fått något alternativ till Förbifart Stockholm utan bara fått frågan om de är för eller emot. En mer relevant fråga är du för förbifarten för 30 miljarder eller vill du ha utbyggd kollektivtrafik för pengarna? Jag vill nog hävda att frågan är du för eller emot är en väldigt rak fråga. Den andra är inte det. Vilken av de frågorna är mest styrd? Jag tycker att den första är mest styr om man säger bara ta ställning till det. Det är väldigt många som säger att ja, är du för eller mot nya vägar? Ja, det är väl bra med att ha fler vägar. Är du för eller mot mera järnvägar? Ja, de flesta är nog för mera järnvägar. Är du för mera bussar, mer kollektivtrafik i stan? Ja, de är för det också. Du kan få för på allihopa de här sakerna. Du vill hellre ha frågan som är så här, gillar du livet eller döden? Men politiken handlar ju om att prioritera. Vi får inte allting. Vi måste till slut välja. Och jag väljer en mer hållbar utveckling. Och då kan man inte göra som Centerpartiet säger, att i framtiden kommer vi ha andra sorters bilar. Så det spelar ingen roll att vi nu bygger system som är helt ohållbara och där det inte funkar med modern kollektivtrafik. Det här förbifartsprojektet ska man ju veta om. Det handlar inte så mycket om att skapa en förbifart. Utan det handlar om att få in nya områden som man kan exploatera och satsa på nya bostadsområden utanför Stockholm. Och problemet är att men det finns ingen... Men ja, men visst, det är helt okej att göra det. Men i den här tanken så finns det ingen tunnelbana, ingen pendeltåg, ingen modern kollektivtrafik som kopplas till. Utan det finns bara den här motorvägen. Men hur till de här du öarna, och det är det som är problemet. Jag tycker man måste tänka, planera på ett mer hållbart och långsiktigt sätt när man planerar för utbyggnad av Stockholm. Det går inte, om vi ska ta klimatproblemen på allvar, att strunta i de här planeringsförutsättningarna. Det är precis då som man har alla möjligheter, när man bygger ut storstäderna, att tänka långsiktigt. Men här är verkligen inte att tänka långsiktigt, utan det är som att tänka på 50-talet som man gjorde då. Jag tror att folk kommer fortsätta vilja köra bilar. Det är min absoluta övertygelse. Jag tror dessutom att de kommer vara absolut tvungna att köra bil, väldigt många av dem. Ja, många. Mm. Många. Men inte alla. Speciellt inte just dem. Vad ska du göra med dem som står i de här trafikinfarkterna på Essingeleden? Ja, men om vi bygger Stockholm på ett hållbart sätt, de nya bostadsområdena, de nya stadsdelarna, om vi bygger dem så att det finns jättebra kollektivtrafik, tunnelbana, pendeltåg direkt från början, då behöver man inte ha en bil. Alla behöver inte ha en bil och behöver speciellt inte använda den varje dag. Och det är det som är feltänket här. Man måste bygga och planera för framtiden och istället för att planera. Kanske ha fler hemmafruar gissningsvis också om det ska funka. Ärligt talat. Ja, men ärligt talat, det där var väl inte så. Nej, men hur tänker du att man ska kunna sy ihop vardagen utan bil? Det är väl problemet är ju att... Det här är en innerstadsinställning till trafikproblemen i Stockholm. Kvinnor är de som har bäst nytta, visar sig, av kollektivtrafiken. För de använder inte bilarna lika mycket. Män som kör bil, ensamma. Ja. Män hanterar också barn. Män hanterar också barn. Ja, men i mindre grad. Om vi nu är inne på hemmafruspåret som du tog upp. Ja, men nu spelar jag roll hemmapappor. Men det är ju om det är en borgerlig regering som vi får fler hemmafruar. Men de ska ju satsa på att dubblera vårdnadsbidraget och köra liksom den här bidragslinjen istället för att folk ska jobba, eller hur?
Nu blir det lite debatt här. Vi ska titta på ett klipp från en annan debatt, nämligen partiledardebatten i riksdagen tidigare i år. Svenska politiker brukar med viss rätt anklagas för att inte ha så mycket humor, men det här är i alla fall ett exempel när du lyckas få i alla fall Lars Ohly att bryta ihop av skratt. Replik, Peter Eriksson, en minut. Herr talman, jag tycker att statsministern verkar ha lite dålig koll. Jag tycker också att jag känner igen den här lite nöjda och inte lite självgoda attityden som statsministern har lagt sig till med. Fattas nu bara något om jobben kommer också, så blir bilden komplett. Jag tror att det blir säkrast att vi ber Mona Sahlin att vädra ut det där hörnrummet på Rosenbad innan hon sätter sig där. Tack. Alltså det bästa är den här pausen du gör, för det är då Lars Ohly verkligen bryter ihop där i bakgrunden. Är det en sån här Göran-imitation, liksom? Göran Persson-imitation? Ni missade inledningen där, för det var då som jag gjorde den här mer, kanske ännu tydligare kopplingen till Göran Persson och hur han hade det. Jag tyckte det var rätt så lyckat faktiskt. Det var rätt så lyckat. Lars Ohly tyckte det här var kul. Fredrik Reinfeldt var inte lika road. Han var lika inte road, riktigt lika glad. Du har ju tidigare haft lite frostiga relationer med Lars Ohly. Det har pratat om att Mona Sahlin behövde ta er i örat. Men här verkade det ju gå bra och du fick honom att skratta i alla fall. Ja, vi har bra relationer och träffas och umgås ganska mycket nu. Och det måste man kunna fungera ihop. Det går inte annars. Jag har en fråga till. Du och de rödgröna kollegorna fastnade nyligen i Aftonbladets lögndetektor som de har nu i valrörelsen. Ni hävdade att 25 000 välfärdsjobb har försvunnit under alliansens tid vid makten. Det visar sig att det inte stämmer. Ert påstående bygger på att man helt enkelt inte räknar alla de välfärdsuppgifter som utförs i privat regi, personaldriven regi, kooperativ regi. Jag vet att Lars Ohly gärna socialiserar allt han ser, men jag förstår inte att ett friskolevänligt miljöparti går med på att osynliggöra goda krafter i välfärdens tjänst. Varför säger du så? Ja, det här var statistik som vi fick från, jag tror det var från SCB, om hur det såg ut. Och sen kom det här efteråt, frågan om att en del av dem är liksom privata företag som antagligen presterar istället. Det är inte alla de 25 000 hade inte försvunnit från kommunen. Nej. Jag tror att det är riktigt den analysen. Och det var kanske ett misstag. Men jag ska vara vaksam på sånt där. Jag försöker vara det. Jag hör nog till dem som försöker kolla siffrorna och så. Men jag tror att det kan vara möjligt att det var fel den här gången. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Vi har idag fått lära oss att Peter Eriksson inte alls kör SUV. Däremot att han förstår fackföreningsrörelsen bättre, men de är konservativa fortfarande, och visst kan man vara tillväxtkritiker och näringsminister. Korseld återkommer i Almedalen. Tack.